Det här är alkoholreklam som riktar sig till dig över 25 och som gillar måttfullhet. Sändningen av Schlagerstudion är sponsrad av Ola MZ Kava by Måns Zelmerlöw och finns hos nästan alla systembolag. Välkomna till Schlagerstudion denna ljuvliga torsdag när repetitionerna har satt igång. Ken har skrivit inlägg så att fingrarna blöder. Och jag har skött allting bakom kulisserna. Men det är härligt, du kommer dessutom att klippa den här efter. Nu ska jag gå på filmfestival. Ja, är det här vår första sponsrade Schlagerstudio någonsin? Det kan det mycket väl vara. Vi var ju sponsrade av ett flugmärke för länge sedan. Ja, just det. Vi hade regnbågsflugor. Just det, det var länge sedan. Men det är roligt att vi hela tiden hittar spons på saker som vi använder. Vi använder ju flera flugor än någon annan i Sverige på den tiden. Precis. Man kan säga att vi satte flugan. Men det känns ju helt rätt. Och det känns ju bra att liksom så här jobba med någonting som man känner att man står bakom. Som inte är något så här billigt blask som man bara, nej men det här dricker vi ändå inte. Eller liksom, det här äter vi inte. Eller vad som är. Jag tror att om någon har följt oss på sociala medier, kanske utanför slaget på filerna, så vet man att det här är verkligen ingen fake. Jag har så mycket Månsfin hemma i min lägenhet. Som jag inte har blivit sponsrad av. Plus att jag köpte det liksom i somras när jag skulle dela ut presenter till mitt företag. Så köpte vi 200 flaskor utan att få någon sponsor överhuvudtaget. Jag tycker det är dags. Jag har redan betalt för något torp till Måns. Det är dags att han ger tillbaka nu tycker jag. Nej, skämt åsido. Jag kan hoppas att om man samlar tillräckligt många Månsflaskor hemma, då uppenbarar sig Måns Zelmerlöw. Jag var mest rädd att vi skulle behöva göra sådana här solstollarna reklamgrejer. Så att det helt plötsligt skulle komma in sådana små filmer där vi bara, why is Måns hair so lovely? Jag tänker med någonting så här sexigt där vi delar alltid lika, i vanliga fall. En Måns upp ur en pool. Precis. Nej men vi släpper det och går vidare på till offentligheterna, helt enkelt repetitionerna. Det har ju satt igång idag. Det har varit både gott, blandat, surt, salt och lite skämt. Ja, lite gammalt. Lite gammalt, lite mossigt godis i botten av godispåsen. Och lite besvikelse, lite hårda karameller som inte alls var så kul när man bet i dem. Mm. Men vi kastar oss in och går igenom bidrag för bidrag, tänker jag. Så vi börjar väl med Malou Prytz. Ja, den där banankolan. Jag tycker det är så jobbigt att vara elak mot folk. Men här är verkligen inte mycket som jag kan säga någonting gott om. Jag tyckte det var rörigt med numret. Jag undrade... Jag vill inte lägga mig i heller hur folk ser ut, för det får de bestämma själva. Men det här är ändå en tävling där vi ska prata om vad vi tror att folk tycker och tänker när de ser det. Och jag tyckte man liksom hade tagit i lite från tårna för att mellostyla allting. Liksom. När det liksom känns som att det går från liksom fashion till utklätt. Nej, usch vad hemskt. Ja, jag ska inte fastna så mycket på det. Men det är också, och sen känns det lite som att jag skrev... De gick runt på IKEA. Det var liksom att de gick mellan olika så här rum. Men det stod, här står en soffa och sen går vi till nästa. Här står det en soffa och ett bord. Och här står det liksom, man gick på en sån här showroom med IKEA. Och sen blev det ett band. Och så tycker jag fortfarande att låten bara, den känns liksom inte på riktigt när man hör alla de andra. Utan den känns som att den är lite påhittad. Och sådär. Nej, den känns ju helt klart konstruerad. Jag var inte vän av låten. Det jag kan säga om framträdandet. Det är att jag tycker att det är ändå skönt att se någonting annat. För det kommer nummer som vi känner så här, men det här har vi sett 1000 gånger. Det är bara att klippa in ett annat huvud liksom i princip. Ja, det är helt rätt. Och lägga till en ny låt. Så det är ju fräscht. Däremot så tyckte jag väl precis som dig att man har liksom överstylat Malou. Det blir lite grann som när man ska leka och låtsas Melodifestival. Lite grann som när Regina Lund var mellostjärna i Livet är en slager. Att så här ser en stjärna ut. Det är liksom mycket glitter och hej och konstiga kläder och så. Sen tycker jag att det var urfånig liksom så här med dansande där som... är på gränsen till för gamla. Vi gillar allihopa. Men det blir lite gammalt. De känns så mycket äldre än Malou tycker jag. Ja, jag skrev det också. Och det skrev jag lite för att du berättade för mig. Och det roliga var att jag reflekterade sen när vi kom till Theo. Som är ju 2 år yngre än Malou. Att då kändes dansarna inte så gamla som de känns i Malou-numret. Så det måste ju vara liksom någonting med kombinationen och stylingen och koreografin som gör att... För jag tyckte också det. Att
ibland så får man, och det är ju inte husdansarnas fel, det är ju någon som liksom, det är ju helheten, men ibland så känns dansen liksom så, ja, vi måste få in några dansare också liksom. Och ibland är liksom koreografin i de här numren så fruktansvärt genomtänkt. Det är väldigt liksom, det blir så tydligt. Men det, ja, nej, men du har verkligen en poäng där. Jag tycker det är ju någonting man inte har sett innan. Och alltså, Malou är ju bra, och jag tycker också att det, jag gillar ju att man kör upp tempo. Jag gillar att hon liksom, nej, men att hon testar nya saker och hej och hår. Det finns massa saker liksom som är bra. Det är bara det att jag inte gillar låten och att jag tycker även liksom, nej. Absolut, men det är ju det som är grejen. Vi gillar henne jättemycket, men hon var förtjänt av en bättre låt och ett snyggare framträdande, tycker jag. Och sen är ju grejen att så här, hennes första framträdande och det andra för den delen, då hade hon ju jämnåriga på scen, eller i alla fall som såg ut som jämnåriga. Och nu skjuter man sig lite grann i foten, känns det som, och överlämnat det till SVT och bara, ni får sköta det här lite grann, hitta på någonting kul. Och det blir inte så bra. Jag tror att hon får det svårt på lördag och hävda sig i liksom i det här. Jag skulle gissa på en femte plats typ. Jag har tänkt på det här jättemycket nu, men jag kanske ska prata om det när vi kommer mot slutet, men det känns för mig, det är så här två låtar som känns överlägsna, och sen när vi kommer liksom till Theos, Omar och Malou, så är det för mig så här att det är liksom unga röster på alla tre av dem, och jag vet liksom inte riktigt vad som går hem, alltså jag vet ju liksom själv att min systerdotter oftast röstar på liksom tjejer, eller att det funkar liksom, tjejer röstar på tjejer numera på ett helt annat sätt än vad det var bara för några år sedan, så tycker jag det blivit liksom mycket, så jag tror att det kanske finns något där om grabbarna tar ut varandra. Samtidigt tycker jag att de har bättre låtar. Så att, men femma tycker jag är väl en rimlig tippning också. För det är det som är grejen lite grann, när vi hoppar vidare till nästa låt. Och där blev jag lite så här knockad. För jag tyckte att Theos gjorde ett otroligt bra framträdande. För mig är det här en tydlig, liksom så här, men det här är ju en finalist. Liksom. Jag tycker att han var jättebra. Jag gillar låten mer och mer. Jag tycker att han är övertygad. Det är glädje. Till skillnad från Malou så känns det inte beräknat, utan det känns liksom som att så här, ja, men det här är en låt som är jag. Det känns liksom, jag har inte ansträngt mig så mycket, utan den passar mig som hand i handske för att visa att jag låter lite annorlunda än vad jag låter tidigare. Det är väldigt mycket där nu liksom, som jag sa igår. Jag får liksom så här snacket på stan, vibbar. Och jag tycker att han är övertygad och jättecharmig på scen, så jag tror att han tror jag absolut kan skrälla imorgon eller på lördag. Jag tror att han är en jättehet kandidat att gå vidare först av alla, för att i början då ska man ju ha mest röster, och det är väl ingen hemlighet att barn röstar mer än vuxna. De kommer ju bränna av säkert alla sina fem på ganska många låtar, och det gör ganska många, och då tror jag ju att Theos är nog den som går bäst där, och i första omgången är det bara den som får flest röster, och då tror jag att de två låtarna som jag håller som finalister är väl vuxnare låtar på något sätt. Det är väl låtar som liksom, som kanske inte passar just det där, få mest röster av alla grejen, utan då skulle nog liksom Theos absolut kunna vara en. Och inte mig emot. Den är väl härlig. Det är ju ingen vinnare på något sätt, men det är ju en finalistlåt på något sätt. Ja, men absolut. Jag kan se den liksom så här i finalen. Jag tänkte säga Friends, men vi vet ju inte vad vi är. Jo, men nu vet vi väl fan att vi är Friends. Nu ska jag säga att nu är de tillbaka. För jag menar, nu försvinner restriktionerna helt. Att de då inte bara skulle säga, alla ni som har biljetter i Friends, här är det, den är bokad, den skulle varit där, det är biljetter sålda till ett fullt Friends. Varför man inte skulle göra det är klart att de gör det. Då sparar en jäkla massa grejer. Och alla som har biljetter slipper lösa in dem. Så jag skrev innan att nu tänker jag att vi är på väg mot ett fullt Friends. Sen vad vi kommer vara under vägen, eftersom Globen är bokad med lite andra grejer har jag hört, så att, vet vi inte. Men Friends i final, det tror jag är själv. För det är liksom... Då vet vi det, då spiker vi det. Men då hoppar vi vidare till nästa låt då, och det är Shirley Clamp, Kerstin Klemma, a.k.a. Kerstin Klemma, som kommer tillbaka till Melodifestivalen med en ballad som vi inte var så förtjusta i igår, och det var ju inte roligare att se det på scen. Nej, det var det verkligen inte. Här har vi någon som kanske inte kommer till Solna om de inte ska sälja godis på trän. Liksom. Men Shirley, alltså det är så sjukhet när jag ser henne och tänker, gud vad jag tycker om henne. Eller liksom, hon står ju för någonting från en tid när Melodifestivalen liksom var som roligast där. Den är liksom en viss period när man har väldigt mycket liksom härliga minnen. Och man vill så gärna ha någonting sånt. Jag förstår inte varför man inte har tittat liksom på alla de här som har kommit tillbaka, som Jessica och Linda försöker väl ändå göra liksom sin stil fast på olika sätt och hit och dit.
Det här har inte hänt någonting. Jag vet inte om det var du som sa det, men det känns som att den här låten skulle kommit sist redan för 10 år sedan. Så gammal 20, känns det. Det känns ju inte som 20 år sedan. Ja, precis. 20 år sedan. Det låter som en låt från 2002. Och det är liksom inte ett problem egentligen för mig, för jag gillar liksom det soundet som var. Men det här är bara tråkigt liksom. Det är så svårt att ta till sig låten, för att den är på engelska och den är bara en stor jävla klyschfest liksom. Mm. Och jag håller precis med dig. Vi älskar Shirley. Hon är alltid välkommen till vår Melodifestival. Men det här var ju inget kul. Och någon borde ha satt ner foten här och bara, nej men det här ska du inte ställa upp med. Ja, det där numret också är ju totalt motsatsen mot Malou då, som du säger. För det här har man ju sett innan en miljard gånger. Alltså hon stod ju bara helt själv med ett långt släp som det är vind i och så lite lampor bakom. Och så kör vi. Nej. Ja, nej, det tror vi tyvärr. Eller tyvärr. Det är tyvärr för Shirley, men rätt åt låten, säger jag. Vi hoppar vidare till låt nummer 4 då, som är Omar. Mm. Vad säger du där? Är det Omar med 4? Det är Omar, ja. Jajamän, det är Omar. Bra. Men där säger jag att jag började titta på det och tänkte så här, gud vad stjärna är ni? Och sen tröttnade jag efter en minut typ, för att han är jätteduktig, absolut. Men det var Anton Ewald också och massor med andra människor som vi har sett i liknande nummer innan Omar. Jag tycker liksom att det här är också så här, det är så här slött och slapp. Du skrev någonting om att så här, men han är här för att framföra sin nya singel och precis så känns det liksom. Det har inte lagts några som helst pengar på det här, utan det är liksom två husdansare som kommer in och dansar. Och det är inget fel, det är bara det att det är så här, det är urtråkigt att titta på. Jag vill inte se det här numret en gång till överhuvudtaget liksom. Och låten är ju verkligen inte all that. Det är en medioker, liksom, ett mediokert singelsläpp. Nu får vi ju liksom, nu får vi en uppsjö med arga spanjorskor efter. Det är bra så länge vi håller oss på svenska, för de förstår inte det. Det är när jag skriver på engelska som de förstår inte det här. Just nu i Spanien, alla sitter med sina telefoner så här och gör så här Google Translate-ljud. These two old Swedish men hate Omar. Nej, det gör vi faktiskt inte. Nej, det gör vi faktiskt inte. Jag älskar Omar, men det är bara det som jag skrev också. Det är ju besvikelsen över att han inte kommer tillbaka med något som vill vinna, som har ambition, som har pengar, som Felix. Alltså för att prata med någon som har varit i samma band som honom. Liksom. Alltså, det är en klassskillnad när det liksom doftar att man vill vinna än att det bara är. Och det är bara så, det känns så bortslösat. Det är liksom som Shirley för den delen. Det är liksom bortslösat. Det är så här, bra namn men ingen ambition. Precis. Och det är så trist. Och sen kommer säkert den här gå och funka på reklamradio. För det är ju en sån här låt, man byter inte kanal av den för den bara pågår ju. Men den är ju helt ointressant. Så den har ju den här radiogrejen. För nästa gång du hör den så tänker du kanske, ja det här har jag hört innan. Men du är inte, den är inte uttjatad för du glömmer bort den liksom hela tiden när du har hört den. Precis. Så att, ja, nej. Men så det är väl det då möjligtvis att Malou skulle kunna knocka ut honom för att det händer mer i Malou. Ja. Om vi börjar ösa över vad jag tror kan bli 4 eller 5, så tror jag att det står däremellan. Det var bara det att jag fick Anton Ewald-vibbar här. Att så här, aha, det här kanske går vidare på bara farten, det är så här kompetent och duktigt. Men Anton Ewald kanske är lite, liksom, lockar lite bredare publik än Omar, tänker jag. Jag tror det också. Ja, och då blir det låt nummer 5. Då blir det Hallabaloo för hela slanten. Det blir Hallabaloo med den stora idé. Ja, du. Jag har så svårt för sånt här som är liksom... Det här känns ju liksom... Han känns ju väldigt bekväm i det här han gör. Det känns ju väldigt självklart numret. Han står där rakt upp och ner med sitt band. Och lite lampor bakom. Och liksom, låten blir inte sämre av numret, om vi säger så, utan man känner ju så här, ja, det här är hans grej, men det är ju så inte min grej, så jag vet liksom inte vad jag ska säga om det. Jag undrar bara vem som, om den är någons grej, och om det är tillräckligt många grejer, eller om det är liksom plats 6. Jag fick en så här grej att, jag tänker hela tiden när jag lyssnar på den, att den har någonting, men sen insåg jag att den, så här, den har någonting, men den saknar desto mer. Den är liksom inte där. Det är lite grann som att man bara har samma sak som i Shirley på något sätt. Att man har nöjt sig med att bara plocka med en sån här låt. Den fyller liksom ingen funktion. Det är bara så här, nu har man ju uppfyllt någon så här kul gubbekvoten eller någonting. Men den är så billig liksom. Vem ska tilltalas av det här? Vem ska rösta på det? Vem ska gilla det? Vem ska liksom... Jag vet inte. Är det barnen? Nej, det tror jag inte. För att det känns för... Nej, jag vet inte. Nej, jag tycker att det är liksom, det känns inte så kul heller. Nej, kul är det verkligen inte. Det är inte den här humor, det är inte liksom, nej, för man får ju lite så här Ove-vibbar på något sätt. Alltså, låtarna är inte likadan, men det är ju liksom lite där. Men skillnaden,
Med Ove var det ju liksom, dels var det korvar och dels var det liksom, det var lite humor. Men det finns ju ingen humor här. Det är väldigt seriöst liksom. Ja, och det är ju så här, och då tänker jag så här, men varför tas det här med? Har det gått vidare via juryn på någon så här skojkvot att vi måste fylla den kvoten? Eller är det liksom SVT som har tagit vidare? Och då undrar jag liksom, om SVT har tagit vidare, har redaktionen bakom typ Karin och company gått igång på den här låten och känt att det här är en låt vi vill ha i Mello? Ja, jag skulle kunna gissa som gammal juryräv att det här är liksom typ dansbandskvoten och så fanns det inget roligare, och han är liksom ett litet halvnamn i Skåne, och det finns ändå, det är också liksom det där skivbolaget nere i Ystad med det gänget bakom Frans och där som också liksom har massa artister och vill vara med, och man vill gärna liksom bredda och man vill titta lite utanför, och så hamnar man liksom där, för det finns ändå ett gäng bakom som är beredda att satsa. Det här är någonting kanske det är liksom på, det är inte hittepå liksom och så vidare, så att jag tror att det är något sånt. Men här, det här tror vi inte alls på. Nej, jag tror inte att det är topp 5 i alla fall. Nej. Och jag tror att Shirley kommer sist. Så det var svårt att veta vad jag gissade när den här kom. Ja, precis. Det finns inte så mycket annat. Men då går vi vidare till någonting som är betydligt roligare att prata om egentligen. Och det är Cornelia. Cornelia Jacobs. Som vi redan igår gillade jättemycket. Som dessutom är på QX-omslag såklart. Det här gillade ju både du och jag. Vad tyckte du? Men säg, berätta lite mer. Jag gick ju väldigt mycket igång på det här, för jag tyckte att till skillnad från det vi har pratat om innan så är det inte något jag har sett. Nej, det revolutionerar ingenting, men det är ändå liksom att man jobbar liksom med en stor rund grej som man sätter olika ljus på som snurrar. Man börjar med att sitta väldigt nära. Hon tittar inte in i kameran utan hon sjunger liksom den här texten. Liksom. Och sen när man tänker så här, men gud, tar hon inga kameror? Då bara rakt in i kameran. Som att liksom, jag vet att du har varit där hela tiden. Och jag pratar om dig, men nu liksom. Så, och det drabbade mig liksom rakt av. Och här finns ju också en text som jag känner att jag liksom drabbas. Och jag älskar hur hon sjunger. Jag måste missa det helt. Eller också hon sjunger på ett annat sätt än Love Generation. För att den här typen av liksom, hon sjunger så att man tror hela tiden att hon inte, att det ska liksom gå sönder på något sätt. Men det är helt, alltså det är liksom ett sånt härligt personligt i det. Och låten tycker jag är, alltså jag blir bara mer och mer förtjust i den här låten. Och det är, jag gjorde en, nu ska jag inte säga så, för David Sandén som ju väl för mig är ett ganska nytt namn i Mellosammanhang, och Cornelia själv har ju också fått med och skrivit. Men jag vill bara passa på att hylla Isa Molin lite mer här, för det märks, det finns den här Bobby V-modet som vi pratar om. Det är obviously har den här liksom tjejen ärvt och kanske tittat på farsan och sen tagit det liksom ett steg vidare. Att jag blir så lycklig av att på något sätt att Bobbys gener finns i en ung tjej nu istället, för att det liksom, ja, jag tycker att hon, Isa, känns som ett enormt hopp för Mello om hon kan liksom fortsätta klämma ut såna här härliga liksom karameller, för den är liksom så skapad för tävlingen, fast ändå känns den på riktigt. Nu lät det jättekonstigt. Men jag älskar ju ballader som bygger att det händer någonting hela tiden, och inte bara i numret, och inte bara, utan låten bygger på med mer och mer saker. Sen har den världens konstigaste slut, för det är liksom så här, oj, nu var 3 minuter, så stänger vi av. Och det kanske är det jag gillar minst med den liksom. Men allting annat tycker jag bara är suveränt. Sen, min brask igen då, som jag sa i bloggen också, hur många ballader med artister som inte är jättekända har vi hyllat genom åren, och sen har de aldrig liksom, ja, i bästa fall andra chansen, men förmodligen ut. Det är liksom allting från Cry med Dotter och Faith Kekembo och Amparo, till och med Isa, alltså den andra Isa, när hon var med en ballad lyckades ju inte heller hela vägen fram. Det är ju svårt, men samtidigt när man tittar, alla som har hört den här låten, alltså jag tittade på det här införprogrammet som SVT har nu med lite Melodifestivalklubben människor, de var ju också helt begeistrade i den här låten, så det känns ju ändå som att vi inte är helt ute och cyklar liksom. Gud vad jag pratar, men det här är verkligen min favorit. Ja, det här, nu fick jag nästan skavsår. Jävlar. vilken svada. Så jag har inte så mycket mer att säga. Jag håller med om allt. Jag tror att det kommer gå bra, och det känns jätteroligt. Jag tror att tiderna förändras. Jag tror att folk känner mer liksom, jag tror att vi är på rätt spår, så att det här kommer gå jättebra. Men tror du, skulle hon kunna gå direkt och få flest röster av alla i den här delen? Alltså typ där, eller tror vi liksom? Nej, det tror jag nog inte. Inte kanske direkt, utan däremot för att folk hajar till och bara, det här var bra. Hon kommer få mycket röster till en början, men jag tror att hon kan få ännu mer röster på, alltså, omgång 2. Och då är det ju dessutom i de här åldersgrupperna, vilket gör, ja, precis, att
Det borde finnas en större chans. Det blir jättekul. Det ska bli jättekul att se. Men vi kan väl lämna henne där hän och gå vidare till Robin Bengtsson som avslutar alltihopa, som går ut som en stor liksom, gå vidare och finalfavorit kan man väl säga. Men det här tyckte jag, alltså, så här, jag tycker inte att låten är så kul, och jag gav den 2 QX igår. 2 starka QX, och det gör jag fortfarande. Men jag tyckte numret var ju rövtråkigt verkligen. Det här är ju utan tvekan alltså Robins tråkigaste nummer so far, tycker jag. Han är jättebra, ingen skugga på honom, men jag vet inte. Det kändes bara billigt liksom. Det här är ju en vinnarkandidat. Ja, men eller hur? Jag tycker det är jättesynd att man kör på det här. Det här skulle man gjort förra gången, när de gjorde den låten som jag älskade också, när man gjorde någon sån här skugggrej som inte liksom gick fram alls, och det numret blev liksom aldrig någonting när han stod helt själv. Då hade jag nog hellre föredragit att han hade stått där med ett band. Men just i den här låten att bara stå med ett band, när dessutom typ Danne Stråhed har gjort det 2 nummer tidigare också, stått med ett band. Det är inte roligt liksom. Sen är det precis som du säger, han är ju bra. Alltså så fort kameran är på honom så är han är ju liksom en effekt i sig. Men gud vad mycket roligare det här hade kunnat blivit om man hade gjort det till en uppföljare av I Can't Go On. Alltså förra numret var han själv. Nu skulle han ju haft dansare igen. Och det skulle varit någon sån här rolig effekt liksom. Om det så var rullband bara en liten stund. Eller om det var... Jag gillar att man liksom i början att de har gjort som att han kommer in bakom lite som man började i I Can't Go On. Så det är liksom publiken. Det tycker jag är det snyggaste i hela numret. Men sen blir det ju liksom... Jag vet inte, det är som att han har sagt, nej men nu orkar jag inte göra någon grej den här gången, jag vill bara liksom köra. Och det är väl okej, men det är synd på både honom och låten tycker jag att man inte, den tappar liksom vinnarkandidatgrejen. Den blir mera, som jag skrev, sista numret i finalen, att den går ut och håller igång publiken, men det är ingen som liksom kommer ta den seriöst som en utmanare till Turin. Och det är ju lite synd. Ja, men och det kände jag väl också, för jag hade hoppats att jag skulle få mer kärlek till låten när jag såg den på scen nu, och att det skulle vara ett coolt nummer eller någonting. Men sen är jag dessutom allergisk mot banduppställning om det inte finns en poäng med det. Alltså lite grann som så här, om det finns ett band, absolut. Eller om det ska vara liksom, jag vet inte, Andreas Jonsson är väl en sån artist där jag tycker så här, men det funkar liksom. Ja, men sådär Mikael Rickfoss-artister liksom. Ja, Mikael Rickfoss-artister. Ken kommer verkligen med de bästa och fräschaste referenserna. Jag tänker bara på vilken som jag bara tänker på att ha haft band. Ja, men så här, nej, men och det stör väl mig lite grann, för att det hade kunnat bli liksom lite så här 80-tals härligt på något sätt utan att det var pajigt eller liksom göra någonting nytt, men det här kändes precis som du säger, att man bara, nej men nu vill jag göra det här, och så har inte skivbolaget eller folk bakom stått på sig och sagt emot liksom, och så har de bara kört på det. De dödar ju allt som är 80-tal med den tyvärr. Det tycker jag är lite synd. Jag tycker att man kunde liksom flörtat med det, och då behöver man inte köra blått och rosa som alla gjorde i Rotterdam förra året. Men man kunde väl gjort, hade man gjort lite roliga aha-animeringar på leddarna till exempel. Alltså något sådär tecknat, att honom som tecknat med någonting. Alltså det hade inte behövt, men bara liksom, bara den referensen hade ju varit ganska härlig liksom att se. Att man hade liksom lajat lite åt det hållet, det hade ju varit skitkul. Alltså göra Take On Me grejen fast på något nytt sätt, bla bla bla, utan att det, och inte för mycket teknik, men bara någon grej av det. Men nu är det verkligen som jag skrev, det är så här, nu är det 90-talsfärger, nu är det liksom Malous morgonprogram 1996, det är den liksom färgskalan man har lånat, och sen ett band som man inte riktigt förstår varför de är där. Nej, precis. Nej, det tycker jag också. Apropå det måste jag säga, apropå teknik och så måste jag ändå plussa Danne Stråhed och alla Baloo-människorna. Jag älskar det här med ledden bakom, ja. För det står Hallabaloo och så sjunger den med liksom i, som man fattar, för han upprepar vissa fraser just i ha ha Hallabaloo och så vidare, Lallabaloo. Lallabaloo, var det den gröna eller den lila barba pappa-barnet? Jag tror det är den homosexuella i Babblarna. Ja, det kan det säkert så att jag är inte alls lika säker på att det här är den givna som går vidare liksom på lördag. Nej, det är inte jag heller längre. Det var jag hela tiden innan. Nu är jag inte det. Nu skulle jag nog liksom, med det röstningssystemet det, så tror jag nog att det lutar åt Theos där istället också. Eller Cornelia, om det bara, om folk är på det humöret och fattar att det där är bäst liksom. Men jag vet inte varför. För jag gillar verkligen Robin. Alltså jag tycker liksom han är en effekt i sig, men jag tyckte nog att jag tappade lite mer av låten när jag såg det än vad jag tyckte när jag lyssnade på skivan.
Absolut, men så här är det. Han är absolut en karismatisk sångare, men han är inte Måns eller Carola heller. Nej, alltså, nej, så här, det är inte. som har den här magnetiska liksom. Jag kanske till och med skulle vilja säga att Anton Ewald besitter den och Erik Saade, liksom någonting som är lite så här hypnotiskt. Robin är skitduktig och skitsnygg och jättebra och har utstrålning en mass. Liksom. Men det räcker inte i den här låten att lyfta. Nej, alltså, det går inte att komma få. Alltså, Robin har ju utstrålning som den snyggaste personen på After Worken. Det är ju hans utstrålning. Och den utstrålningen är ganska härlig. Och den är många av oss som har fallit för genom åren. Men det är inte den, precis som du säger. Det är inte den här, det är inte stjärnglansen på det sättet. Utan han är ju mer, han är lite romkom-snygg. Han är liksom den typen av snygg. Ja, precis. Och det sköna är att jag tycker verkligen att han känns avslappnad. Och att han levererar. Skitbra liksom, han känns verkligen trygg på scenen, men jag tror liksom inte att trygg räcker i det här sammanhanget. Nej, inte, speciellt inte som att det enda moment han behöver göra är att lägga sig på golvet, och det lyckas han inte få till speciellt naturligt i det klippet vi fick se. Det såg väldigt, väldigt märkligt ut, så att han kanske bara ska strunta i det också och bara stå liksom. Det tråkiga jag tycker nu för tiden lite grann är att när man får se såna här klipp, så känns det som att jag har svårt att se att de kan liksom shapea upp det här till någonting annat, för att liksom hela paketeringen är ju fel. Jag vill bara liksom ta bort allting och skaka om. Ja, det är lite sent med 2 dagar kvar. Det är lite sent, absolut. Men vi får se, det kanske lyfter och det kanske går direkt i final i alla fall, för en bra låt är ju som sagt allt. Ja, det som talar för Robin är ju också dels bra låt, dels han är ju liksom en favorit som brukar gå till final. Folk liksom har lite förväntningar på honom och de infrias väl liksom, för låten sitter ju där. Och så ja, är det vecka 1 och då vill man oftast skicka vidare någonting bekant. Sen har vi ju haft många vinnare på den här placeringen också nu de senaste åren, men där tror jag väl inte att Innocent Love är. Då skulle jag, Cornelia tror jag kan se som en vinnare, om vi nu ska dra väldigt höga växlar, men om vi ska titta på, eftersom jag inte tyckte om Theos heller att han kändes som en vinnare, så tog jag att Cornelia är väl den enda låten här som jag känner att jag inte skulle skämmas, men som jag inte skulle bli förvånad över om den vann. Nej, precis. Nej, den har en vinnarkostym som passar den väldigt bra. Så att vi delar ut vår guldbiljett den här veckan till Cornelia som den mest lämpliga Turinkandidaten. Är det bra att säga? Och vi delar ut guld. Det tycker jag vi ska göra. Varje vecka ska vi dela ut den som skulle göra bäst ifrån sig i Turin, oavsett vad vi tycker och oavsett vad vi tror. Guldpizzan. Guldpizzan. Vi ska Cornelia till Italien. Cornelia får guldpizzan. Jag känner dig rätt, så kommer jag upp och så har du gjort en guldpizza som vi ska dela ut. Ja, får vi inte. Sen glömde jag en grej om Shirley som jag skulle ha sagt, men jag var så upptagen med att tänka på massor med annat, så att jag kom på massor med andra dåliga låtar som handlar om änglar. Det är en ängel hälsat på med en mix från 97, Blue as her angel eyes med Tom Nordahl från 2002, Nattens änglar med Fotogenik 1997. Jag vet att det finns massor med schlagerfans som älskar den, jag tycker att det är smörja. Och mycket bland änglar med Fingerprints. Som jag älskar. Nej, det tycker jag inte heller är bra. Och änglar med Jessica Wimmer som jag vet att Tobbe Ek gillar. Det tycker jag inte heller är bra. Så att min sammanfattning här är att Shirleys koppling med änglar gör sig bättre när hon har med dem på scenen än när hon sjunger om dem. Det blir väldigt spännande med John Lundviks änglar som kommer nästa vecka. Om vilken kategori, om han håller trenden med att ha en skitlåt som handlar om änglar. Vem vet? Det vet man aldrig. Det finns dock en bra ängellåt. När änglarna går hem i Stenmark från 2014. Den gillar jag. Den är faktiskt bra. Ja, sant. Det var mitt lilla ängelpassus. Vi... Var det något band som heter No Angels också? Jo, men de var med i Eurovision och tävlade för Tyskland. Ja, då räknas. Då är det en helt annan grej. Det är någonting annat. Yeah. Ja, nej men, ja. Så här, roligare så här blir det inte när vi inte får sitta på samma ställe och dricka sponsrad vin. Men det kommer jag att göra imorgon. Ja, men precis. Imorgon är det dags, inte bara att vi ska få träffas, vilket känns helt fantastiskt, men vi ska också få gå till Globen och vi ska få se ett genrep live med publik för första gången på 2 jävla år. Det ska bli otroligt härligt tycker jag.
Gud vad häftigt. Det tycker jag också, det ser jag jättemycket fram emot. Sen däremot så är det fortfarande restriktioner den här veckan, så vi kommer inte få prata med publiken, så vi kan inte fråga dem vad de tycker, och vi kommer behöva hålla avstånd till varandra, och vi måste ha munskydd, och vi får inte komma nära till de artisterna och bla bla bla. Men nästa vecka, då kommer vi kunna vara all over Liamo. Precis. Vi kan. Vi firar in födelsedagen med Liamo och Alvaro Estrella. Vi säger så. Tack för nu och tack för att ni har följt oss. Gå in gärna i bloggen och titta då och då, och kolla på Instagram såklart, där vi uppdaterar så mycket vi bara kan. Och köp hem en jävla massa MC-kava inför helgen, för nu kör vi. Yay! Yay!